Glimt Sport presenteras i samarbete med Råumsmaskin. Vi tar hand om era fastigheter. Och Elektra Lindblad. Ja, då känner jag hjärtligt välkomna till Glimt Sport. Och vi kommer att prata fotboll idag. Vi har fått en gäst här som vi hoppas ska kunna vara med och hjälpa till att lyfta Karlstad fotboll. Johan Bertilsson, välkommen. Tack så jättemycket. Vi är inne i februari här och du har tränat en och en halv månad i Karlstad här. Har du kommit in i vardagen än? Ja, börja på tycker jag. Det är klart det har varit mycket nytt och det så är det alltid när man byter lag och nu är det lite bo kvar i Karlskoga och pendlar och lite sådana där bitar och det är lite nya träningstider så det är lite nya rutiner men det har varit en bra grupp. Bra folk i klubben och har känts enkelt på det viset och känt mig välkommen från början. Du är från Hova här och det är ju egentligen Degerforsland lite grann här men du kom till Karlstad 2004. Börje Andersson, gammal legendarisk Degerforsare, Karlstad United, det är plocka hit dig. Yes, stämmer. Nej, det naturliga steget är många därifrån Hova och Gullspång Mariestad har väl gått till Degerfors genom många år sådär. Och jag var väl på gång dit också egentligen. Men då var det Börje som ringde mig och en till kille som spelade Gullspång då. Och var tidigt på det när jag gick i nian redan. Och blev hitbjuden, var med och träna under en hel vinter. Och sen låg i Degerfors och Karlstad i samma serie på den tiden med. Och tar man Degerfors så hade det väl blivit tipselit och juniorlag och den biten. Här fick jag vara med i A-truppen från början och fick den träningen och skolningen. Så det var nog inte helt fel. Hova, du hann att spela med de som var lite äldre också där då? Jo, men det gjorde jag. Jämnåriga först, vi hade bra lag. Det var nästan bara fotboll i Hova också, lite pingis hade vi. Men annars var det fotboll och så fick spela med lite äldre och så division 6 fotboll när jag var 15 kanske. Så spela. Klubbar va? Ja, lite så. Och spela A-lagsfotboll tidigt då. Så nu har det väl kanske mer blivit akademier och så där. Men det finns, jag tror det var en bra väg för min del att gå då. Karlstad som stad när du flyttade hit och fick bo här något år också? Ja, det blev det. Och gymnasietiden. Och det är klart det var tufft första månaden egentligen och innan man kom in i allt och man flyttade själv. Vi bodde ihop, jag och den killen från Gullspång, så det hjälpte till också. Men det var tuffa första veckor, kommer jag ihåg, där det var jobbigt. Men jag minns att alltid varje gång man var på fotbollsträningen så var det otroligt skönt och lätt allting, så det hjälpte enormt. Vart bodde du i stan förresten? Lite nyfiket. Så. Vi bodde på Strand, femte Villagatan tror jag. Så det var nära, vi bodde bra. Tog cykeln till både skolan på Tyngvalla där och sen till träningen med. Var nära och bra, så vi hade fina dagar, det var en bra tid. Ja, du har goda minnen av Karlstad. Oh ja, verkligen. Och under skoltiden med så där man knyter band och lär känna folk och många som man än idag har bra kontakt med på ett annat sätt. Nu när man blir äldre kanske, men då knöt man band på ett annat sätt som var inne på där. Och innan du kommer tillbaka hit igen så nu då, så har du gjort en jäkla resa måste jag säga. Du har spelat 6 allsvenska lag, bland annat berätta om resan som du har haft. Ja, det har varit mycket. Kalmar FF. Ja, precis. Det blev först Degerfors efter Karlstad. Där. Var där 3,5 år och vi bodde i division 1 och Superettan och så där. Och kunde väl lämnat någon gång tidigare med, men då blev det Kalmar. Och Tårö, det var väl där startade lite. Stor klubb där. Ja, det var det ändå. De hade vunnit något år tidigare. Ja, de vann 2008 och sådär. Och man byggde nya arena i samma veva som jag kom dit med. Men då var det förväntningarna kanske var lite högre
än vart truppen och klubben låg då kanske inte var realistiskt att vinna igen. På gulden, ja, men lite så. Det var ju inte, det fanns spelare kvar, men de mest tongivande spelarna var ju inte kvar då, med bröderna Elm och några brassar och någon till som var riktigt bra. Sen hade vi varit stor klubb och bra klubb på många sätt. Men Kalmar var väl lite bättre både innan och om man jämför med nu är de ju bättre också än vad man var 2010 och 11 och 12. Så de spelar Gävle, Östersund, Örebro, Degerfors, Dalkurd i Allsvenskan, eller Östersund där du var med på resan där. Ja, precis. Så det har varit... vi vann Svenska Cupen. Ja, vi vann Svenska Cupen direkt och det var... Jag kände tidigt när jag kom dit att det här var stack ut. Man var annorlunda. Jag var ganska säker på att klubben skulle vinna någon titel. Och så blev det cupen direkt där och det hade man kanske inte räknat med, men vi... det var coolt. Danstan kokade också. Ja, det gjorde. Och klubben gjorde en snabb resa. Det här var ju bara klubbens andra år i Allsvenskan med. Så det var, men hade jättebra trupp och tränarteam. Och det ser man ju nu i efterhand med vart många av de spelarna har tagit vägen. Så det var ingen tillfällighet heller att det gick bra. Ett nordligt lag i fotboll också, det brukar ju vara tufft. Ja, och lite svårt att locka till sig spelare då innan de blev riktigt bra såklart. Och menar när de var i Superettan kunde ju inte de ta de bästa spelarna i Superettan liksom, utan de fick ju vara lite annorlunda så, men hade otroligt bra scouting och så blev det ju med... Blir Europa League också? Ja, exakt. Så nej, det var som att det fanns inget tak riktigt där. Nej. Och Graham och hans sätt att spela... Graham Potter i Chelsea nu. Ja, var ju otroligt både för oss spelare men även för publik och alla som tittade också. Så det var en otrolig resa man gjorde. Lite skillnad att träna Östersund där det är svårt kanske att få spela och sen att träna Chelsea där du kan peka i världsfönstret. Ja, de la några pund där i vintras, men så är det. Allt är inte pengar heller, utan man kan gör man grejer smart på ett bra sätt så kan man störa större klubbar och större lag med. Och det visade Östersund framförallt. Jävlar, hade du en bra tid, det var till Örebro, men så kommer du tillbaka till Degerfors till de här åren som blir här då, och du är ju med och skjuter upp dem i Allsvenskan, och det var några grymma säsonger då. Ja, det var det. Samtidigt som jag var ganska... Du var en av de viktiga spelarna i den offensiven också. Jo, så var det. Samtidigt jag kände att det kunde bli riktigt bra. Målet var solklart, vi ska gå upp liksom. Och då jag kom och man hade hämtat Sebastian Olsson från Trelleborg och så Edvardsen härifrån och sen William Dahlström. Så det blev ju, och så hade man kommit, var det femma tror jag, året innan. Och så prickade vi rätt med några bra spelare till som höjde upp det med. Så då tog vi steget till slut med. Sen så räddade du kvar Degerfors också. Det är en rätt oförglömlig match för de som följer fotboll. Det var en snömatch uppe i Östersund. Då avgör det. Ja, precis. Och där är det karneval hem sen. Ja, det var nästan det. Det var lång resa, men den gick snabbt hem ändå. Så det var, fantastisk tid. Både de säsongerna, men även tidigare med Degerfors såklart. Så det, jag tycker vi gjorde mycket och mycket som var bra. Lite speltid, mindre speltid än vanligt i Degerfors, men det har varit en tuff start där och det ändrades mycket i lag och sen helt plötsligt vinner man. Då är det ju svårt att komma tillbaka in sen. Ja, det blev ju så. Det var en andra som också blev drabbad av det. Ja, det är det som är det svåra också. Vi fick ju otroligt tuff start och sen vad det beror på hit eller dit eller så. Men då, det blir svårt att det blev svårt att ändra sen då. Så det kan jag förstå med. Men med facit i hand hade det kanske varit bättre att man inte spelar på våren istället. Så var det. Men för det gick nog, det var lite enklare för allihopa från sommaren och framåt såklart. Så
för de som spelar. Men sen så, när den här säsongen var slut, då var ju du... Det pratades om utlandet för det, och det är klart Karlstad kom på lite tapeten. Det var första gången tanken kom att du skulle spela i Karlstad fotboll. Det kom nog redan i slutet av sommaren. Den första tanken på det kom och första kontakten togs med, tror jag. Så det hade jag med mig ett tag, och jag var ganska klar över också att i och med mitt kontrakt med Degerfors gick ut med, så var beslutet mitt också då att kunna välja framtiden med familj och... Ja, precis, och titta på allting. Men ja, vi var öppna för allt med, och det fanns lite alternativ, men egentligen så var jag inte så sugen på att dra iväg på något ska jag säga, något längre bort eller något som ja, det fanns det blir ju lite otryggare då. Ja, det blir det, och i det läget man är med familj och i den här åldern, och då vill jag mer ha ut så mycket som möjligt av min fotboll med, och familjen ska trivas så att man kan njuta av sin fotboll med. Och när jag känner att Karlstad har något på gång och man känner att vi kan ta steg framåt och uppåt, och då kändes det som det roligaste alternativet och mest långsiktigt också. Det kan vara första konkreta då, frågan. Ifrån Karlstad? Nej, kan det ha varit. Det var min agent som skötte det först. Men jag personligen pratade väl med Karlstad första gången efter, strax efter att säsongen tog slut. Ja, nästan direkt efter. Då kändes det som det kanske, det blir snabbt ett huvudspår eller? Ja, men det blev det. Jag kände ändå innerst inne att det här blir det bästa, roligaste och bäst på sikt. Man tänker framtid, kortsiktigt och långsiktigt. Så det var så jag kände. Sen det klart hade Napoli ringt från Italien, så hade jag väl skrivit på för det. Men det som fanns och det som var realistiskt kändes inte värt det eller så. Utan det var, Karlstad var mitt nummer ett. Det hade blivit ett år där kanske eller något sånt där. Nu vet ju vad jag ska göra några år och vart. Hela den biten också. Ja, precis. Och ja, exakt så. Mer långsiktigt och en större trygghet för både mig och familjen. Så det var ganska enkelt. Var du riktigt bestämd? Var det före jul eller vad? Det kom där när du, det här, jag går att ta Karlstad. Ja, det var i samband med jul eller strax efter det. Som, men du pratade med Svennis kanske? Och... Ja, precis. Och jag träffade... Ja, jag träffade Albert också och så där med. Så det var, men jag kände nog ganska tidigt i magen att det här blir det tryggaste och bästa i vårt läge. Och sen försöka vara med på den här resan och satsningen som klubben vill göra. Berätta vad du är för någon spelare för vanliga som kanske inte har så mycket koll. Jag ser det ju som ett universalverktyg i offensiven. Ja, vill jobba i defensiven också självklart, men det är väl det jag känner i offensiven, i högt uppe plan i och utanför straffområdet sista tredjedelen, som jag känner att jag är duktig och kan hitta ytor eller sätta mina medspelare i bra lägen, och sen ibland stå på rätt ställe med för att slå in lite bollar också. Men det är främst det, gillar lika mycket att göra mål som att passa fram till andra med. Den som såg den här matchen mellan Karlstad och Degerfors här, som var, det var ju ett B-lag för Degerfors kan man säga, men du smeker in en boll där direkt, och ja, det syndes ju, det var klass. Ja, det var fint mål. Och sånt läge eller sån yta som jag gillar, och det jag tycker att jag är bra. Och så det var jättebra löpning, och så får jag frampassningen fint med och så mål. Så det, sådana grejer vill vi hitta på mer gånger under året. Albert Benjaki som är tränare, och har du och han diskuterat vilken roll du ska ha? Plan 10 eller operera från en kant, eller vad, har ni kommit någon? Det kanske kommer rätt tidigt det. Ja, vi har pratat såklart, och inget är bestämt eller något sånt där, utan vi kommer nog testa lite. Om man tar mot Degerfors nu, så utgick jag från en forwardsroll och
men blev kanske lite mer som en tia i många lägen också. Så det, vi får se där han känner att han får ut mest av mig. Det är inget skrivit i sten. Nej, det är inte. Och för min del är det inte så noga heller vart jag utgår ifrån heller, utan mer att man har en roll och där man hittar sina, där man kan få fram sina styrkor med och vad som passar bäst ihop med lagkamrater och sådär. Men det är klart det finns att vi pratar om sådana grejer med. Så nej, men det känns bra. Du är en grym lirare av fotbollsspelare, men sen så har du över 221 allsvenska matcher också som du kan. Det finns lite att föra över på de andra killarna här. Jo, det blir det ju också. Man har från olika klubbar och olika erfarenheter som har varit bra och ett par dåliga med sådär som man lär sig av. Och varit med i både bottenstrider och några toppstrider med vad som kan vara viktigt och bra att ha med sig. Så det är klart att jag vill gärna ta ett stort ansvar på plan med och hjälpa till så mycket som möjligt. Och kan jag ge tips och prata med lite yngre spelare också så gör jag det med, även om jag inte syns och hörs överallt så där. Så det är alltid frågor här. Så pratar jag och vill alltid hjälpa till på det viset. Träningen startade för 1,5 månad sedan ungefär, och det är klart du har tränat på samma ställe tidigare, samma tider, nu är det ny tid, nya människor och spelare som vill in i Karlstad fotboll, för det har ju varit en del som har varit här på tryout som man kallar för och sådär. Hur har den här tiden varit? Bra tycker jag. Klart det är mycket nytt sådär och man innan man kommer in i allt och får saker att flyta också i hur saker och ting funkar och i träningen och sådär. Så det tar alltid lite tid och för min del brukar fotbollen funka bäst då också när man är inne i allting och man kan fokusera enbart på träningen och fotbollen med. Men på det stora hela har det varit bra. Januari, februari är alltid en lite tyngre fysisk period så också. Fotbollsmässigt och allt det där så kommer mer och mer med. Så, men det har varit bra. Men det är klart efter Degerfors hade ju bra koll på, jag har varit där i många år med och där visste man nästan i sömnen hur det funkar och vad man ska göra. Så det är klart man behöver vänja sig och anpassa sig lite också med nytt. Mm. Men nu kommer du ju få en roll här som du kommer bli ett spindel i nät, du kommer bli en sån här bra fotbollsspelare, har inte varit här på många, många år. Då, så att det blir en annan roll än vad du har haft i Degerfors. Då du konkurrerar med lite andra spelare. Och sen så som jag nämnde tidigare, att när det går upp och ner så då händer det ju mycket grejer. Va? Degerfors har ju ett lag som har fått kämpa här några år och kämpa för att etablera. Här kommer ni att spela på en annan ställe i tabellen. Va? Hur ser du på det? Det blir ju din fotboll då. Ja, precis. Sen bör man förtjäna sin plats och speltid och allt det där, så är det överallt. Men det har väl mina kvaliteter har väl passat bättre när man har varit med i och var lite mer spelförande och var med och slåss i toppen. Det har väl, det syns nog lite på statistik och sånt också. Degerfors har för det mesta varit, om man tar i Superettan och så, när vi vann Division 1, det har gjort väldigt mycket mål och poäng och så där. Då har vi legat med i toppen och likadant Östersund, 7 mål på bara 11 starter med. Och då låg man i toppen och spelade en väldigt offensiv fotboll. Så då är det är klart, sen gick väl Gävle ganska bra också när vi inte låg så bra i toppen. Men för det mesta så trivs jag nog bättre med det, eller att det har passat mig bättre matcherna liksom. Än om man blir för bakåttryckta eller det blir för mycket på kontering bara eller sådär. Så det tror jag är en bra förutsättning för mig. Och du kommer hit som en fullfjärad, en yrkesman in här. Det är klart, det här du träffar här nu, de kommer från olika nivåer och det här ska ni ju få ihop här efterhand. Det här är 1,5 månad ni har haft. Det är sådana som har prövat och inte fått vara kvar och sådana som kommer. Och, hur ser du på laget? Jag ser ett bra lag. Det är klart det är många nya så också. Jag själv är ny och
en hel del nytt. Men man ser direkt och märker direkt att det är en bra grupp. Många bra personer och karaktärer, men med väldigt mycket fotboll i sig också. Mycket fotbollskvalitet. Sen tycker jag inte att vi hittills i matcherna kanske varit perfekta eller spelat på våran absoluta toppnivå, men det är rätt så tidigt också. Vi har bara spelat 3 matcher med. Så det tror jag det kommer vi hitta. Så, men förutsättningarna för att tillsammans och med en bra grupp kunna göra något bra, det tycker jag fotbollsmässigt. Vi kör som fasen. Folk är väldigt hungriga och motiverade. Så nej, jag tycker det är bra. Det har varit fotbollsmässigt inte så stor omställning ändå. Så är det några killar här då som är härifrån. Jag tänker på Mattias Karlsson där då från stan här då, Råtorpskille. Mm. Pappas men förstrandar och ja, men det är ju likt Jakob Eriksson också här där. Spelar du och spelar med det där? Ja. Det är ju sådana som kanske du och de som ska vara lite grann av centrallinjen i det här. Ja, men det är det ju. Och erfarna och har erfarenheter från andra klubbar och från en högre nivå också. Och sen killar likt mig själv som brinner för att försöka vara med och ta klubben uppåt. Vilket är jätteviktigt. Som vill göra det tillsammans, och då är det bra. Individuellt för yngre spelare också, om vi går bra som lag, om man spelar. Så, men det är klart det är jätteviktigt att ha de typerna av spelare och personer. Och alla kan inte vara 20 år och ska säljas eller sådär liksom, utan där tycker jag vi har en bra mix i truppen. Det finns alla åldrar och sådär. Jämför med Degerfors också, där finns det domspelare också, så om inte annars finns det på ledarsidan. Det är ju viktigt i en klubb, men den här stan har ju inte haft något riktigt bra fotbollslag sedan Hedenhösta var väl lite grann på gång på 80-talet ett tag, men det blir lite värvningar utav sådana som, ja, det var svårt att komma på fotboll, den är stor, men nu då, du har ju varit med en artigt jäkla tryck i Degerfors. Vad tänker du när du kommer hit, har du känt någonting hur fotbollen är än? Ja, men det tycker jag, nu bor jag inte här än, utan vi siktar på att flytta hit till 1 april eller så. Men jag upplever att det finns ett intresse och en nyfikenhet på den här satsningen och på den här säsongen som görs. Sen att det finns ett fotbollsintresse i stan, det vet man ju. Men det gäller att få folk till att gå på matcherna och tycka att det är roligt med Karlstad fotboll och den fotbollen som vi kan bjuda på. Men jag tror, får vi till det som vi vill, och Albert vill spela en fotboll som är fartfylld, snabb fotboll, bollen ska gå framåt och vi ska skapa målchanser, så det tror jag folk tycker kommer uppskatta och titta på också. Sen division 1 här då, har du börjat titta lite vilka motståndarna är och så eller? Lite grann. Sen har jag inte full koll som man haft tidigare, det ska jag vara ärlig att säga, men det kommer man väl sätta sig in i mer då. Men jag tror jag har koll på de flesta lagen, men sen, och det är också en sån grej som jag känner ju själv att jag tycker vi är bra och att vi är mycket bra, att vi har mycket kvalitet och så, men jag kan liksom inte på samma sätt veta vart vi står i jämförelse med de andra seriekollegorna då, som man kanske gjorde med. Det blir lättare för mig att jämföra vart Degerfors står jämfört med några allsvenska lag så där. Men så det blir spännande, men vi fokuserar på oss i Karlstad och jag tror vi kommer gå bra. Där i Degerfors är det ju tryck för att den ska hänga kvar och allting. Nu kommer ju folk att önska sig att ni ska vara med där uppe och konkurrera om det här. Tidigare år så har det kanske startat lite sämre och så, men starka nyförvärv och framförallt med dig i spetsen här då, det är vinst i varje match som gäller hela vägen nu. Ja, inställningen är det. Varje match ska vinnas, och om vi kommer göra, nej, förmodligen inte, vi kommer säkert gå på någon smäll med, men inställningen om det behöver vi ha, och det tycker jag vi har. Vi är hungriga och för att vinna en serie med så har man inte råd med någon för lång formsvacka eller för många poängtapp eller förluster heller, utan det är full gas från början och
Åker man på en smäll och förlorar så ska nästa match vinnas istället. Ja, och sen träningsmöjligheter. Ni har ju Ärdomen bland annat där. Och hur ser du på det? Du har ju spelat på flera ställen. Och hur ser det ut? Tycker du att du är nöjd med den biten av... Ja, men det. Jag tycker man har bra förutsättningar. Så det sen klart... Det går inte att jämföra med de allsvenska klubbar heller med allt så där, med just förutsättningarna så där finns där och Ärdomen är ju lite lyxig på det viset, du slipper nederbörd och sådär, men jag tyckte det var skönt att spela ut det senast och på en riktigt bra plan också trots linjerna där, men jättebra plan och på Voxnäs där så tycker jag vi har allt som vi behöver. Så det är fotboll liksom. Stora Valla var invikt långt innan både du och jag födde, men det är en ny arena också här i stan och fotbollen ska spelas på lite annan del. Det har varit Tingvalla i många år, men Tingvalla har inte förknippats med vinst riktigt. Vi får väl se Stora Arena här då. Ja, vi får se. Det var kul. Vi bytte om det. Det var första gången jag fick se arenan live där Sola och fräscht, stora utrymmen och fint. Så jag tror att en bra plan ska man ha också. Och konstgräset var bra brev också. Så det kommer bli kul att gå ut och spela där, såklart. Det här kommer ju bli en jättespännande säsong. Nu har ni ju en del träningsmatcher som drar det igång i april här då. Vad vill du se i sista en och en halv månaden här då innan det rullar? 40 dagar eller vad är det nu sitter där? Ja, precis. Här veckorna går fort ändå. Så det springer på. Men det som man känner att vi de här tre matcherna vi har spelat så tar man nu Degerfors-matchen var väl vår bästa tycker jag. Med fart och löpningar och så finns det grejer vi kan göra bättre såklart. Men att man tar steg och blir bättre allt eftersom. Sen är det träningsmatcher är ju för att testa lite saker med som vi har gjort om tar man ett par första matcherna så drog vi hem försvarsspelet lite och nu mot Degerfors så klev vi högre och så vi får kommer säkert testa oss fram med grejer och så kommer vi hitta det som passar oss bra och så kommer vi säkert vara flexibla och sånt med. Men just att man sakta men säkert blir bättre och bättre bara och det gäller som spelare individuellt med att man känner att man blir både starkare och lite lättare och det flyter på. Kommer i allt bättre form. Så men det ska vi göra. Det går mot ljusare tider med. Och så är det några ytterligare som ska in i det här pusslet som ni har här också. Det känns för mig som att nu är satsningen, nu är den på allvar riktigt här. Ja, men det tycker jag. Så det... Sen kommer det inte gå av sig självt eller sådär, men vi har duktiga ledare, duktiga spelare och har ett tydligt mål. Så det gäller att köra bara och ha kul på vägen och så kommer det förhoppningsvis gå bra, även om det aldrig finns några garantier. Vad har du för favoritspelare själv under åren då? Har jag inte haft någon favoritlag direkt så där utan det har mer varit spelare och men det är klart Andreas Andersson som spelat i naturligtvis från Hova och Göteborg, AIK, Newcastle, Milan. Ja. Där tittar du mycket på när du var liten? Ja, det blev ju så. Då man följde hans lag och sen har det varit Färjestad i hockey och så har det varit Messi när han var i Barcelona och så ville man se varje hans match och så har man följt Zlatan i alla hans lag också såklart så det har varit olika men väldigt mycket fotboll har det blivit och är fortfarande så det är fortfarande det roligaste man vet. Bästa då att spela med då, spelare? Den är svår. Ja, den är svår. Det är några som är var riktigt bra och blivit riktigt bra. Men en sån som jag och Rasmus Elm var i samma årgång. Ja, han blev ju otroligt bra. Och hade säkert kunnat blivit ännu bättre om han inte haft skador och så vidare. Men annars i klubblag så skulle jag nog säga Saman Ghoddos. Han var... Det var Östersund där. I Östersund, ja, precis. Han gick in i Premier League sen. Ja, han gjorde det och Frankrike har spelat VM och sådär. Men han är jättebra spelare på... Han var bra på allt. Passa, skjuta,
taktiskt, otroligt smart och duktig spelare. Så han var trevlig att spela med. Är det någon yngre här i Karlstad som har överraskat på det, eller någon spelare överhuvudtaget som har överraskat som du anser är bra? Ja, men det, verkligen. Jag såg direkt att det fanns mycket kvalitet och många bra fotbollsspelare. Men en sån som Bahar hade inte jag någon direkt koll på innan, som har varit väldigt duktig. Och även Benji som från Kalmar. Han hade mycket löpning, sa han, killen. Ja, han springer som fasen och väldigt ättrig, men duktig med boll också. Så det är kul med unga killar som man inte haft koll på sen innan, men som jag tror båda två har en fin framtid. Johan Bertilsson, stort tack för att du tog dig tid här, och jag hoppas att vi kan träffas här lite senare när jag rullar igång lite grann också. Jajamän, det är vi. Tusen tack. Och till er andra då, ni följer väl Glimt och Glimt Sport på Zappa, Tele2, Telia. Ni finner oss på YouTube, vår egen playkanal glimt.tv, och som ni vet nu då så är hockeyn på väg mot slutet och fotbollen är på väg igång. Det kommer att bli vi hoppas på en underbar vår här. Ha det bra så länge. Tack. Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Och Elektra Lindblad.